We are referring these attempted non-citizen registrants for further investigation. We will be sending these cases to the State Election Board, the GBI, local district attorneys around the state to find out how these individuals ended up filling out voter registration applications, despite not being citizens. Raffensburgers administration säger att en lag i Georgia som kräver bevis på medborgarskap hindrade alla icke-medborgare från att registrera sig för att rösta. De som flaggats har placerats på väntelista och måste tillhandahålla bevis på medborgarskap innan de kan rösta. Lagen ifrågasätts för närvarande av Fair Fight Action, en grupp för att främja röstning som grundats av den nuvarande demokratiska guvernörskandidaten i Georgia, Stacey Abrams. Gruppen hävdar i sitt klagomål att lagen på ett oproportionerligt sätt berövar rösträtten för nyligen givna medborgarskap till amerikanska medborgare.